Det är nästan lite spöklikt att vara på Sturup vissa gånger. Nu är detta ju, trodde jag, ett av de populäraste flygen från denna regionen till Sälen. Det är torsdag, Vasaloppet är på söndag. Flygen flyger torsdagar till Sälen och så tänkte jag hem liksom söndagar. Men vi är 18 pers som är bokade till denna flighten. Det är rätt bizarrt alltså. Här är ju helt öde. Har jag missat något meddelande? Jag har aldrig varit med om detta tidigare. Det sjukaste jag har varit med om. Då var vi igång direkt, grabbar. Det här är Sverige för dig, Niklas. Det här är Sverige för mig. Helvete vad det har kommit snö. Kontrasten, Bredäng, Sälen. Ja. Fy fan, ja. Jaha, och hur ser Vasaloppsåkares kylskåp ut? Ja, men vårt ser ut så här. Nu är det inte vi som har fyllt på allt. Men den här, har vi fyllt på den här raden? Den har vi fyllt på. Kolhydratladdning. Exakt, och kolla, det är bara såna. Ja, just det är bara alkoholfri. Lite ost till mackan, feta ost till laxen. Ja, lite gröd här ju. För fan, kaninmat också ju. Ja, för fan. Herregud. Det ser blött ut där ute. Har ni tänkt på det? Det ser ut att bli ett blött Vasalopp. Hur ska det gå? Niklas, hur känns det att vara i en fjällstuga då? Jag tror jag aldrig kommer lämna. Jag är kvar här. Jag skrev till Karin att det bara kommer upp. Vi ordnar reseväg till det här färdmedel. Så ta med din dator och kom upp. Ja. Man brukar väl säga att hemma är där du har ställt din stationära dator. Ja, just det. Ta med den. Nej, men att man kan ta lite tunnare lager med köttfärssås. Mm-hmm. Så att det blir fler lager med pasta. Ja. Du är en sån. Detta är bästa känslan. Oh. Du! Kolla, jag fick äran att ta första biten. Kolla vilken perfekt. Oh. Det här såg jättefint ut. Kan ni laga mat? Jag trodde ni var killar. Det verkar inte bättre. Jag trodde du var kille, Niklas. Du, pojkar vill. Killar kan. Klockan är 09.24. Vi har missat starten. Fuck! Alltså, vi är uppe i Sälen redan. Nu är det fredag idag. Vi kom upp igår. För att liksom landa, akklimatisera oss och bara vara här uppe. Liksom. Vad ska vi hitta på nu idag då? Idag så ska vi ta och kolla lite på vad som finns i närområdet. Och i Mora. Så vi ska titta på lite skidåkning idag. Ja. Vasaloppare. Det är väl sprint idag. Stafettvasa. Stafett heter det. Och sen så ska vi bara, vi har skidorna med oss. Mm. Se om vi kanske kan lämna in dem på lite proffsvallning. Ja, så är det. Och hämta ut startnummer. Lite press. Press till Niklas. Här är ju pressbilen som vi rullar i just nu. Så att vi drar ner till Vasaloppstarten och ser hur det ser ut där. Så Niklas på söndag bara känner så här. Yes. Åh. Nya kameraväskan blir detta nu. Kolla. Faktar. Öppna här. Ja, det är guld. Här kommer vi ner. Då måste man följa gul anvisning. Det var en lång jävla bit. Nu är vi nere i Transtrand. Och då ska man äntligen ta sig över älven. Det kommer vara en morgon, Danny, som kommer att ta lång tid att ta sig till start. Det kommer det vara. Man kommer sitta och ha lite valpnos, tror jag. Ja, för man kommer vara så stressad av att komma fram. Ja, man kommer vara stressad, man kommer vara maxad med adrenalin. Samtidigt som man kommer vara trött som fan. Och så kommer man känna att man kommer bli skitnöd när man sitter här. Åh, fan! Du vet, är det här parkeringarna börjar?
Åh oh, jävlar vad... Slira runt på det här jävla plätten. Ja. Fy fan vad det där ska se ut sen. Det är lite annorlunda nu från när vi var här senast. Vi körde upp sist, ja. Då var det ju ingenting. Där har vi startled 8. Ja. Oj! Oj, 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 oj! Och där är Bajamaja. Det är nu det här trädgårdshuset man får glida in till. Här har de Walla Service. Där är ju en skylt där ju. Ja. Så den vita bilen ser ut sen. Och vad härligt att det är plusgrader. Vi hade verkligen jävla otur med vädret. Det här är Vasaloppet för mig. Det här är svensk vinter för mig. Ja, nu känner man igen sig. Ja. Det här är för jävligt. Det här är för jävligt. Så ja, då börjar vi gå bortåt. Vi såg i alla fall han igår vid ICA som hade sneakers på sig. Det är tur att man inte har sneakers. Men du också. Jävla skönt att vi har gummimattor i bilen. Åh, det är tygmattor. Ja men det är som att gå där inne på det jävla golvet på korna, Danny. Ja, just det. Ja. En jävla komocka. Och kommer skorna vara våra såna pjäxor var riktigt härliga när man kommer till starten. Ja. Fäst chippet på höger vrist. Ja. Men var inte det här vi ska göra i Mora? Nej, press i Mora. Nej, det var press. Och nummerlappar kan man hämta både här och i Mora om jag har förstått det rätt. Ja, just det. Så. Jag är på lite utvalda stadionbutiker och sånt också, tror jag. Jaha, okej. Här har vi Walla Service också. Ja, den kön gillar man till att hämta ut sina nummerlappar. Vi är ju här nu fredag 9:51. Ja, det är helt perfekt. Ska vi scanna den här eller? Det står ju framme, det står ju på. Ser du här? Ja. 7890 till startnummer. Okej. Varsågod. Tack, tack. Hej. Jajamän. Kolla. Vasaloppet i fäders spår. Fan, det blev på allvar nu. Jajamän. Tack för det. Du. Perfekt ju. Startnummer uthämtat. Ska vi kolla i den lilla butiken och sen rullar vi och kollar lite stafettbasa. Blir det några sådana då? Pressbrillorna. Journalistglasögonen. Det här är det. Nej, men det är journalist på Vasaloppet. Men du är sugen på ett par sådana, Danny? Alltså, både ja och nej. Jag vet inte riktigt. Alltså, jag vet inte. Alltså, jag tänkte ju att man skulle kunna kombinera det med löpning. Men jag har inte riktigt hittat någon som jag känner att jag hade kunnat springa i. Alltså, jag tror du får ta av mössan om man ska få en rättvis bild av... liksom, för man ser lite... Det är man kan läsa lite jävla backspegel dessa. Jävla sjuk. Det är sådana glasögon man fick i Kalanka-tidningen. Ja, minns ni dem? Ja. Och kolla. Lin backspegel. Du kan ställa den, är ställbar också. Jo, nu. Ja, oh, där jävlar. Fy fan, vad skönt med backspegel. Har du det köpt? Och går fina bak, Danny. Ska jag sakta ner, Danny? Alltså, men det blir så jäkla stora. Men alltså, ja. Har väl mindre, men du ser ändå lite ut som en surfer dude. Ja, men exakt. Nej, det går inte. Det går inte. Nu ser man ut som han snabba i The Boys. Ingen Vasaloppsmerch heller. Det känns som att det var typ mössorna och buffen som var kanske lite intressant. Ja, men precis. Andra hade inte fått allt för mycket kärlek. Nej. Vi ska till Mora, hämta ut Niklas presspass. Så ska vi titta på lite skidåkare under tiden. Ja, ska vi göra. Ska vi valla lite? Valla också. Valla också. Var är vi nu för någonstans?
Ja, men här är vi i Vasacenter. Ja. Jag tänkte vi ska valla våra skidor. Vi lämnar in det till proffs. Ja, det är lika bra. Och de skulle ha det, de ville man skulle hämta ut det på söndag morgon där borta i Vasaloppshuset där. Så då kände vi, den stressen vill inte vi. Nej. Vi tar det här. Vi har ju skins på våra, så det känns inte som att vi behöver ha någon värsta. Nej. Ska vi ta och se om vi kan få en bra jämförelse här nu mellan dina fina och mina som har varit på stenslip. Ja. Kolla här. Ja, det har faktiskt blivit... Den har stenslipats. Hallå, boys. Tjena. Och den är fina. Jo, men det är bra. Där har ni... Ja, men det hoppas jag. Vi är bara här och akklimatiserar oss nu innan det är dags. Ja, men och Dannys fina skidor. Så ta det lugnt. Ska ni åka på söndag? Jajamän. Ja, exakt. Jag har fått skäggväxt då. Vi var ju uppe. Jag var uppe, två helger innan. En i januari och en i februari. Då var det minus 20 här uppe. Precis. Så tänkte jag nu att nu inför... 3 mars då ska jag låta skägget växa så jag inte behöver frysa. Så är det meningslöst. Men vi vill ha glid på våra skidor. Ja, det vilken ska vi köra på? Bra, bättre, bäst? Ja, det, bättre glid. Är bra, men det är klart bäst är bäst. Men det kommer att gå tungt åter. Ja, det tycker jag. Mm. Satan, de har varit och testat igår. Mm. Ja, det var elitåkare. Ja. Som bara har glid. Ja. Jäklar, det har varit... Det kommer att vara kämpigt, ja. Så jag kommer att lägga en rill åt er i bakkant. Mm. En rill som, och den måste man slipa bort sen. Så ni vet om det. Men det gör jättemycket på glider faktiskt. Mm. Vad är rill? Alltså vad... Ja, då lägger jag en rill. Liksom. Det blir ränder i skidan. Okej. Så att jag lägger en sån bak och så lägger jag en mjukare fram. Den försvinner vid nästa vallning. Men den som är bak... Den måste man, stenslipa bort sen, om man inte nu åker med, men det kan ju gå bra sen också, åker ni mycket när det är blött och när det är plus, och då är det ju ingen nackdel. Mm. Nej, men kom hit imorgon eftermiddag. Ja, absolut. Perfekt. Så ska jag ge dem en omgång så att de... Ja, vad härligt. Så ni får ha hjälm på er när ni åker. Oh. Här är den berömda Vasaloppsvägen som vår journalist Niklas kommer... brumma på. Vad snackar du om? Det är ju inget folk här. Då. Det är hur lugnt som helst. Bilkör fram och tillbaks. Ja. Hur lugnt som helst. Klockan 10:43 på fredagen innan Vasaloppet var det hur lugnt som helst. Nu ska vi till Mångsbodarna, kliva ur bilen och gå upp till spåret. Se om vi ser några stafettvasan-åkare. 40 kronor swish. Oh. Swisha. 40 kronor skiff. Du, här var det drag. Ja, här var mycket och vet folk. Du vad jag kom på också? Jag läste på innan. Det är ju, de första två sträckorna är 24 km vars i stafettvasan. Så det är ju byte här då ju, i Mångsbodarna. Så det är första växlingen i stafettvasan som sker här. Du, här var det folk. Ja, du kollade så här. De har 2 år alla som ska ut ju. Ja. Och här kommer växlingarna. Ja. Fan, jag förändrar lite så puls. Ja, men såklart. Alltså man får jobba liksom, jobba taggad och deras vägnar. Exakt. Jag också för att vi själva ska åka, men fan vad det hade varit kul och kört stafett och sånt här lag, ja, absolut. Ja. Verkligen. Detta kan vara en sån mångkamp i Habba Stuga. 80-talisterna mot 90-talisterna. 80-talisterna mot 90-talisterna, ja. Ja, vi såg ju hur det gick. Ja, men du. Fick lite pepp skickat till oss här på Instagram-DM från Patrik på Rullskidcenter. Oh. 1983, då sa Moranisse så här. Med den utrustning som finns idag och det spår vi idag kan erbjuda är Vasaloppet inte längre något svårt. Egentligen är det inget annat än en fin söndagsutflykt att ta sig ner från Sälen till Mora. Och sen bara gitar de vidare ner där under den skylten. Ja. Jag såg på skylten att nästa kontrollstation, Risberg, 11 km. Så dit måste vi ju se. Där är ju en liten farlig backe där. Som många trillar i, så det måste vi ju kolla. För. Ja, för fan. Vart är vi nu?
Nu är vi i Risberg. Jag tänkte att det skulle vara störtlopp in till kontroll. Men det är en bit upp så är den här backen där alla ramlar. Vi måste dit och titta. Kolla vad härligt. Går allas mormor och farmor och delar ut. Blåbärssoppa. Kaffe och korv. Korvkaffe. Är det Slots eller är det Johnnys? Men, vad är det för jävla fråga? Alltså nu när jag hänger med Niklas, jag vågar, vissa saker vågar jag inte äta. Han blir så upprörd. Så idag blir det Slots på korven. Om det finns någon. Han har den där jävla sirapen på korven. Du? Det ska ju vara riktigt senap. Enkelsträng rött, dubbelsträng gult. Och sen en kex. Enkelsträng rött. Och en tur och retur med senapen. Ja. 40 kronor, va? Är inte det där det finaste vi har? Jag tror det. En utomhuskorv med bröd. Ja, tänk om vi hade haft stött precis och krattat i trädgården eller liknande. Slängt lite grejer som ska komposteras och kanske eldas upp. Och så står man med korven i näven. Då har man igång den billiga klotgrillen som håller på att ramla isär. Oh, det har hållit på att gå illa. Oh, det gick illa. Oh, den går snabbt då. Jag tror först det var Stasen när kom. De övar på att hålla den. Han var på att hålla i varandra. Och hej! Hej! Men det känns ju ändå, här känns ju ändå ganska lugnt för dem, för det är inte så mycket trafik. Nej, exakt. Alltså det är nog värre när folk ramlar framför en om man är tvungen att kliva ut. Det är det här, om det är mycket trafik och så måste du korrigera, byta liksom, det går ju inte att göra det här. Nej. I den farten. Det är väl bättre, det kan nog vara smart att komma långt ut till höger här, mot oss. För då har man mycket mjukare sväng hela vägen in. Där kommer två. Det ser så, låter så brutalt när de ramlar, för liksom luften slår ur. De blir blötna och jävels också i det här. Fan bra hejaklack här ändå alltså. Ja. Den gillar man. Ska vi rulla vidare mot Mora? Jajamän. Ser ni? Målgångskaos. Kolla där på den skylten, Niklas.
zoom in på den. I fäders spår. För en framtid segra. Här är målgången i Mora. Ja, då ska vi ta och vi kikar väl hur det ser ut när de gör mål där borta. Hänger massa medaljer. Ja, men det gör vi. Och sen ska vi hämta ut Niklas prylar. Så han kan vara lika kredig som SVT Sport. Alla vinnare. Nu är du framme. Jag tror du kan få stå där inne på snön. Ja. Du, tänk sen, söndag. Söndag klockan går vi ut. Vi börjar klockan, klockan 8 börjar vi åka. Ja. Ja, men så 14.00 ungefär. Kommer vi in här. Det hade också varit roligt om vi liksom inför såna här grejer, exempelvis broloppet och sånt. Ja. Eller andra grejer. Att vi då hade gått all in på det här Starrabs åkeri. Och här kommer gänget från Starrabs åkeri som har fake-sponsor. Anmält oss som ett företag så att säga. Men allting är bara fick. Logistik. Och har vi såna, jag såg dem Sydved där. Haft såna liksom träningskläder med det här fiktiva företaget. Jag ska bara stänga här. Kolla. Det är vårt gäng. Det är två jag har sett här! Men vi ska åka ju, vi ska ju representera er. Men det minns jag! Ja. Men vill ni hoppa under tiden? Kom igen! Ja, kan vi göra. Vad ska man klara? Svensk rekord ligger där. I jämfotahopp, vad hoppar du då? Oj! På 15! Jaha! Det är jag. Det är Danny där, ja. Tjena. Jag tycker det är lite sött och gulligt och fint. Alltså. Men liksom Almogi. Ja, det är det verkligen, Almogi. Ja, men här har du ju. Det är MFF-gästen i så fall. Ja, du. Ska vi gå in? Där finns en utställning. Jag har hört att det finns en utställning i Moranisses hus. Den har vi här bak. Let's go! Jag vill ha specifikt nummer också. Ja. 92 är jag sugen på. 92, ja. Ja, jag vet inte om står den då i glas. Ser du här, Niklas? En numrerad Vasaloppsdalhäst. Det är givet ju. De verkar stå lite grann i ordning i alla fall. 92 älger. Vad sa du? 92 älger. Ja. Då ska vi hitta den här som är 93. Så då är jag nära. Här är min häst. Jag vill också hitta ett symboliskt nummer, men det är inte riktigt. Ja, den ska jag ha. 90 är taget. 34, så gammal som jag är taget. Jag ska fylla 35 om ett par dagar. I så fall den. 35. Att du var 35 år när du gjorde det? Ja. Den är inte dum. Nej. Symbolisk. Ja. Då kom samlarjävlen igång, både Tim och Danny. Jag köpte nummer 92 av 100, Danny köpte nummer 35 av 100. Jag är född 1992. Danny fyller 35 när han genomför sitt första Vasalopp. Det hundrade. Fast Danny fyller inte 35, utan han är född 1990 och var 33 och skulle fylla 34. Ja, ja. 35 är ett fint nummer i alla fall. Ja. Ja. Fan, det var numrerat och det var limited edition och det var... Det gick lite överstyr där inne. Ja, men precis. Ja. En affisch. Tre kartor. Ja. Och sen så vars en dalahäst numrerad 1 till 7. Men kolla här, kom. Den är överfet. Visa framsidan först. Ja, framsidan är svinfet. Kolla. Men de blir blöt här nu för fan. Och sen har du hela loppet. Den använder vi i videon, den här. Ja, ja. Mycket roligt. Niklas dalahäst 86 av 100. Min dalahäst 35 av 100. Tims 92 av 100. 92, ja. Och du till 35 och Niklas 86. Ja. Ja. Om man visar upp limited edition grejer och achievements för gamers. Fan, måste man ha en jävla. Helvete vad det är svårkört. Det är en mardröm. Så till kvällens viktigaste inslag för Vasaloppsåkarna, vädret. Och även om vi bara har ett fåtal plusgrader så blir det huvudsakligen regn alltså. Och det blir en svag motvind i Vasaloppsspåren.